Är det någonting vi kan konstatera så är det ju att digitaliseringen har förändrat allt. Det har varit utmanande helt klart och jag tror att det finns behov av en konsolidering. Hur mycket omsatte ni i Sverige 2018? Det vet inte jag. Det är ju helt orimligt att vi har stora företag som kanske sysslar med skatteplanering eller liknande som gör att intäkterna inte återför skattebetalarna. Laholms tidnings redaktion i Laholm. Tidningen hade funnits i 87 år när den gick i konkurs i slutet av 2018. Journalisterna fick gå på dagen. Mina föräldrar hade bägge tidningarna när jag växte upp och jag har hela tiden haft bägge tidningarna. Och jag saknade den väldigt mycket faktiskt. Och det var ju väldigt, väldigt lokal. Det var ju bara Laholms nyheter och de var väldigt duktiga på sporten. Så att, jag kan säga att jag tror det är många av mig som saknade, men det var tyvärr för få som ville betala för att få den. De senaste 10 åren har den svenska dagspressen förlorat 30% av sina intäkter. De 10 största lokaltidningskoncernerna tappade 1,5 miljarder bara under 2017. Generellt så är ju situationen för lokaljournalistiken under stark press, skulle jag säga. Både framförallt kanske ekonomiskt, att det är stark ekonomisk press, men också för att vi har ett medielandskap under väldigt snabb förändring. Och vi har också läsande mönster som är under snabb förändring och det påverkar ju grundförutsättningarna för lokaltidningar och lokaljournalistik. Men det är också så att det finns ett väldigt starkt sug efter lokaljournalistik och en politisk vilja och riktning nu att vi också ska värna den. Det är ju allvarligt på många sätt och vis. Inte för grundidén i sig. Lokal journalistik behövs mer än någonsin. Men affärsmodellerna är väldigt, väldigt prövade. Och därför kommer vi ju få se fler nedläggningar, fler uppköp. Och då kommer det ju också ett annat problem och det är att egentligen skulle man ju vilja se en väldigt diversifierad mediemarknad. Att det finns ett problem också i förlängningen med storägare som då har ett antal tidningstitlar under sig. Och om det fortsätter vara så här slimmat, kommer de verkligen kunna producera lokal journalistik? Eller är det rewrites av det som produceras någonstans som kommer distribueras ut i alla de här titlarna över landet? Bakgrunden till den tuffa sits som många lokaltidningar sitter i är digitaliseringen och med den en diversifiering av mediemarknaden med fler aktörer och fler kanaler för nyheter. Allt fler får sina nyheter via sociala medier istället för hos lokaltidningarna. Och när lokaltidningsföretagen ger sig ut på den digitala marknaden i syfte att hitta nya och gamla läsare och annonsörer har de i ett slag förlorat sin lokala monopolsits. Det här gäller inte minst på annonsmarknaden som numera domineras helt av några få internationella mediajättar. Google och Facebook har över 60% av den digitala annonsmarknaden i Sverige. EFN träffade Facebooks John Severinsson, chef för företagets mediesamarbeten i Norden på det anonyma Norden-kontoret i centrala Stockholm. Det är ju viktigt att det finns fri och oberoende journalistik och där har vi en stor roll och ett viktigt ansvar att spela. Men vi är en plattform som används av väldigt många medier och då kan vi hjälpa till på olika sätt att, som jag nämnde förut, hjälpa dem att få ut mer av den tid de lägger på Facebook. Det kan vara att hjälpa dem att hitta en bredare synlighet, alltså att nå fler. Det kan vara att hjälpa dem bättre att förstå vilka de når och hur de kan utveckla det. Och det kan också vara såklart att hjälpa dem att utveckla deras affärsmodeller. Till exempel mot betalt innehåll, mot konsumentbetald journalistik. De svenska dagstidningarna har ju tappat ungefär 30% av sina intäkter de senaste 10 åren. Då. Och en stor del av den kakan har ju Google framförallt, men även Facebook då tagit. Ser du något problem med den utvecklingen? För det har ju drabbat lokaltidningarna hårt. Mm. Precis som jag nämnde, det är ju jätteviktigt att det finns en fungerande lokaljournalistik för en fungerande demokrati.
Och i den feedback vi får från våra användare så är det jättetydligt att man vill ha mer lokalt innehåll och inte minst mer lokala nyheter. Samtidigt om vi backar några år så har ju den digitala transformationen varit väldigt utmanande för all form av mediejournalistik. Och därefter den mobila transformationen. Så det finns ju många utmaningar men också många möjligheter vi tror att vi kan hjälpa till med här. Det kan vara att hjälpa till i den tekniska omställningen eller den kommersiella omställningen eller som sagt bara att hjälpa dem att nå fler. Men det är väldigt viktigt att de finns där. Ja. Varken Facebook eller Google uppger hur mycket pengar de tjänar i Sverige. Det går dock att räkna fram en ungefärlig siffra. Enligt siffror från Myndigheten för press, radio och TV omsatte reklammarknaden 37 miljarder kronor i Sverige 2017. Av den siffran är strax över hälften digital och där går alltså över 60% av pengarna till Google och Facebook. Det skulle innebära en bit över 10 miljarder kronor i intäkter. Trots det betalar Facebook och Google minimal skatt i Sverige. Facebook slussar sina vinster vidare till Irland och därifrån vidare till Caymanöarna, enligt ett snillrikt upplägg som avslöjades i samband med Panama Papers-skandalen. Och det känns ju så där naturligtvis. De anställer ju dessutom inte speciellt mycket folk här. Så att det kommer inte några skatteintäkter därifrån heller. Men de jobbar väldigt mycket med självservice. Vilket ju är fantastiskt smart naturligtvis. Så att annonsörerna, kunderna kan själva beställa. Jag kan ändå tycka att det de åstadkommer är ju en god frekvens i sina annonserbjudande. Men inte då det vi kan göra räckvidd. 2018 meddelade Facebook att man ska börja betala mer skatt i de länder där man har sina intäkter. Men enligt uppgifter i bland annat Financial Times gäller det bara intäkter som inte kommer från en självserviceplattform som miljontals annonsörer världen över använder. Det skulle i så fall göra liten skillnad jämfört med idag. Jag tycker man ska börja med att säga att vi betalar ju skatt enligt de gällande lagar och regler som finns. Men samtidigt, utan att vara en expert i frågan, så vet jag att det är många som efterfrågar en större grad av transparens. Så därför har vi gått över till den här lokala bokningsstrukturen då. Men exakt vad den kommer innebära, det vet inte jag. Det återstår att se när vårt bokslut blir offentligt. Kan du förstå den frustration som finns i dagstidningsbranschen då, där man har svårt att få plus och minus att gå ihop samtidigt då som man möter mäktiga konkurrenter som inte ens skattar eller skattar minimalt då förhållande till sina intäkter i Sverige? Alltså det, mot bakgrund av den transformation som jag beskrev, när digitaliseringen började påverka medielandskapet, så har det hänt väldigt, väldigt mycket. Inte minst i konsumtionen av medier. Så användarnas beteende har förändrats väldigt mycket. Vi själva, senast det var 2012 den här utvecklingen startade verkligen starkt för oss, där vi gjorde en stark manöver mot att bli ett mer mobilt företag, ett mobilen först företag. Det är en omställning som har varit väldigt, väldigt problematisk för många. Där vi känner att vi har skapat en plattform där vi liksom kan vara relevanta för det beteendet. Men det är ju alltjämt svårt även för medier. Det är ju inte undantaget någon som har en verksamhet online. Inget tyder på att Facebook bryter mot några lagar eller regler. Men kritiker menar att det finns en moralisk aspekt av saken. Det är ju helt orimligt att vi har stora företag som kanske sysslar med skatteplanering eller liknande som gör att intäkterna inte återför skattebetalarna. När vi också vet att det är annonsintäkter som också man tar kanske från annan befintlig media. Det här är ett arbete som svenska regeringen hittills har sagt att vi genomför inom OECD, där det finns ett pågående översyn av den samlade politiken för den här typen av internationella aktörer. Men jag vet också att det är länder som också har tagit separata beslut om att införa olika typer av beskattning av de här aktörerna. Och det är också någonting som jag följer noggrant nu för att se om vi behöver göra mer. Men än så länge så jobbar vi med frågan inom ramen för OECD och då är det Finansdepartementet som håller i frågan. Men det är såklart väldigt viktigt också för mig som ansvarig för mediefrågorna. I Sveriges sydligaste stad, Trelleborg, har man på ortens dominerande tidning, Trelleborgs Allehanda, kämpat hårt och länge för att hålla näsan ovan vattenytan. Här finns frontlinjen i den strid för överlevnad som den nya verkligheten på mediamarknaden gett upphov till. I slutet av 2017 togs det radikala greppet att gå ner i frekvens i utgivningen av papperstidningen från 6 till 3 dagar i veckan.
Priset på prenumerationer sänktes, men personalstyrkan behölls intakt. Förlorade intäkter tas igen med sänkta kostnader på tryck och distribution. Vi ser rejäla besparingar både på tryck och distribution. Och vi sänkte priset för till prenumeranterna, så vi har fått en minskad intäkt också, som du säger. Men totalt sett en klar resultatförbättring. Det var ju det valet vi stod inför. Ska vi fortsätta skära ner på antalet tjänster här? Eller ska vi skära ner i antalet tidningar? Ja, då var det ju ganska... Alltså, får man chansen att argumentera för sin sak, så är det väldigt enkelt. Enkel sak att förklara. Och där har vi möter ju inte så mycket kritik idag. Nu får vi ju mest beröm för det vi gör, att det är kvalitetshöjning av journalistiken. Det är frågan om ingenting annat. Ni har haft ögonen på er i och med detta. Tror du att det här är en modell för resten av branschen? Ja, det är jag övertygad om. De tidningarna som kommer ut 7 dagar i veckan eller 6 dagar i veckan idag kommer inte göra det särskilt länge till. Sen vilka titlar och när, det kan jag inte säga. Men jag tror att många av de stora tidningarna i Sverige kommer att skära ner vad gäller sin frekvens inom ett par, tre år. Förutom Trelleborgs Allehanda så är det ett par tidningar till i Sverige som under de senaste 2 åren har sänkt sin frekvens. Och så alla tittar på de exemplen, och Trelleborgs Allehanda framstår nog som det mest lyckade hittills. Och det har skrivits rapporter om det och så också. Det känns som att vi gjorde det mesta rätt i Trelleborg. Så många försöker dra erfarenheter av detta. Sveriges 2 största lokaltidningskoncerner, Stampen och Mittmedia, har båda varit riktigt illa ute och därför tvingats in i stora uppköp under våren 2019. Stampen blev uppköpt av det norska Schibsted-ägda företaget Polaris, och Mittmedia, med 28 tidningar i södra Norrland och Mellansverige, blev i 11:e timmen uppköpt av Bonnier News efter att ha tappat 9% av intäkterna bara mellan 2016 och 2017. Nej, men det är ju linje med den tanken att och hypotesen att det krävs konsolidering för att det här ska fungera och bli framgångsrikt och hållbart på sikt. Så det är ju en del av det. Och sen den andra delen är ju att vi i grunden tror att det finns en möjlighet i lokal unik journalistik, och att det finns en betalningsvilja även digitalt för den journalistiken. Och att vi har en modell för det, där vi också kan få en del samordningsfördelar och synergier ur vår liksom, totala läsaraffär. Ni har ju i era titlar haft DN inte minst viss framgång med att ta betalt för innehåll. Mm. Ser du en modell där som kan implementeras i Mittmedia till exempel? Absolut, absolut. Jag tror att det är liksom liknande modeller och principer, och jag tror att det skiljer sig inte så mycket om det är en nationell tidning eller innehåll, eller om det är en regional eller en lokal. Det handlar om att du behöver ha unik journalistik, unik position och engagera läsarna kring ditt innehåll. Och lyckas du med det, då kan du ta betalt även digitalt. Tittar man på till exempel vad som har varit framgångsrikt på nationell nivå, så är det ju just att ha digitala nyhetssajter med digitala prenumerationer. Så det är väl förhoppningen i Bonnier-fallet då, att man ska kunna kopiera det i Mittmedia tidningarna. Och detsamma gäller väl egentligen det som Schibsted vill göra med Stampen. Där har man inte kommit lika långt i den här omställningen att ha digitala prenumerationsintäkter. Den där handlar det mycket mer om att kapa kostnader och samordna. Men på sikt så tror jag att det är den vägen som även de kommer behöva ta. Och tittar man på ny statistik från tidningsutgivarna till exempel, så kan man väl säga att de tidningar som har varit duktiga på att ställa om från en annonsaffär till en digital prenumerationsaffär, de kan nästan i många fall parera. Man tappar annonsintäkter, men man har nästan lika stora digitala prenumerationsintäkter. Så det är ju ganska hoppingivande, både för tidningarna och för den lokala journalistiken.
i förlängningen vet vi ju inte om det kommer leda till väldigt diversifierade titlar som verkligen kan ha ett starkt lokalt innehåll. För det är ju det man vill att lokaljournalistiken ska kunna leverera. Men jag tror att man dels ska se att det här är ju också publicister som värnar om det journalistiska uppdraget. Det är det vi ska lägga huvudfokus på. Att det är ju rätt uppköpare på det sättet, anser jag. Och så får vi hoppas att lokaltidningsunderlaget blir så pass starkt att man faktiskt fortfarande kan leverera unikt innehåll lokalt. Jag tror att likriktningen har redan ökat väldigt mycket, både på Stampen-tidningarna, och det har de också fått väldigt mycket kritik för av sina läsare. Och samma sorts kritik har ju riktats mot mittmediatidningarna, mot att det har varit en likriktning och att man har flyttat reportrar till centralorten och att man tagit bort lokala reportrar som har funnits ute i de små orterna. Så på ett sätt så kan man ju nästan fråga sig, går det att likrikta eller centralisera det mer? Å andra sidan, när man tittar på då Polaris som då är och Schibsted ägt och drivande i den här affären med Stampen, så det de gör i Norge när de köper lokaltidningar, för det här är ju, Polaris är ju ett företag som köper lokaltidningar och sen så trimmar de kostnaderna, och det är kostnaderna som de minskar. I ganska få fall så har de lyckats öka intäkterna, utan det är kostnaderna, och de kommer man framförallt åt genom att centralisera, minska overheaden, dra ner antal deskar, och det tror jag är det som man kommer göra även med Stampen-tidningarna. Det lilla som finns kvar att göra. Men jag förutsätter att Polaris, som är så van vid att göra den här sortens affärer, har gjort en analys av Stampen-tidningarna och ser att det går att centralisera mer. Nu var ju inte jag detaljinsatt i ekonomin hos Mittmedia. Men det var ju uppenbarligen en väldigt svår situation. Och jag bor ju själv i det området där Mittmedia verkar. Och där presenterades ju det här och togs ju emot det här beskedet med en lättnad. Att det var ett besked att lokaltidningen blir kvar och att det finns en plattform för lokal journalistik. Sen fanns det också med det en förväntan naturligtvis och en förhoppning också om att det inte ska bli en likriktning bara för att det är en stor koncernägare, utan att man ska ha ett respektfullt avstånd till lokalredaktionen, att det ska finnas möjligheter till ledare av flera olika politiska färger och så. Men det här är ju ett exempel på ett landskap i förändring, ett medielandskap i förändring. Papperstidningen är fortfarande lokaltidningsföretagens huvudsakliga intäktskälla. Intäkterna från de digitala kanalerna ligger alltjämt på under 20%. Det kan jämföras med närmare 80% för kvällstidningarna. Om du går tillbaka 10-20 år så hade ett klassiskt medieföretag egentligen två intäktsramar. Det var prenumerationsintäkterna eller upplagintäkter om det var kvällstidning. Och så hade du annonsintäkter, that's it. Och idag så har ju vi har jobbat väldigt mycket med vår distribution som en fantastisk tillgång. Det vill säga, vi har ju bud som besöker varje brevlåda minst 6, väldigt ofta 7 gånger i veckan. Och där tar vi med oss, vi är postdistributörer idag. Och vi jobbar väldigt mycket med paket. Det vill säga, om du tappar lite i upplaga så kan du ju fylla på de där brevlådorna där du tidigare la i papperstidningar, kan du lägga i ett paket. Postnord är fortfarande den största aktören på postmarknaden i Sverige och levererar 79% av alla utdelade brev. Däremot minskar marknadsandelarna och drygt 20% av breven distribueras nu av Bring i samarbete med morgontidningsdistributörerna eller lokala postoperatörer. Jag tror att i februari distribuerar vi 60 000 paket bara i Östergötland och Uppland. Och det där växer lavinartat och är en fantastisk ny intäktsram. Ska de ta sig igenom den här transformationen, det här stålbadet, så kommer det behövas kapital som kan stärka upp verksamheten. Och klarar man det, då finns, kan det finnas en framtid där på andra sidan. Ja, men alltså det är det som är viktigt att man har med sig, att det här kommer liksom aldrig ebba ut. Det här kommer liksom inte, vi kommer inte liksom hitta någon nivå där saker stabiliserar sig, utan det här kommer vara liksom, kampen kommer hårdna. Och det kommer den fortsätta så kontinuerligt. Så det kommer aldrig komma en period när liksom lokalpressen kan liksom blåsa faran över. Utan nu är det verkligen, nu är det fight. Mm.
den kaka man en gång hade så att säga, den kommer man ju aldrig mer få tillbaka. Alltså det är svårt att säga, och hade man vetat det så skulle jag tro jag faktiskt man ligger ganska bra till på Nobelpriset i ekonomi, för det här är så pass viktigt för länder och för medborgarna. Men nej, jag tror nog inte man kan få tillbaka ett sådant på ett sätt en monopol när det gäller just att få in annonser till dagspressen. Men vi vet ju aldrig vad som händer. Om de stora IT-jättarna blir faktiskt i framtiden tvingade att betala skatt. Om de blir tvingade att sätta ganska hård granskning på dem när det gäller att sprida falska nyheter. Så kan det ju mycket väl hända att en stor del av annonsmarknaden säger att nej, men jag vill hellre gå tillbaka dit där det finns trovärdig journalistik. Där jag kan känna mig trygg med att annonserna hamnar där de ska hamna. Och att de som är läsare säger nej, men jag vill betala för journalistik som är trovärdig enligt så som vi bygger det. Och då kan man väl i alla fall hoppas att en del av det kommer tillbaka. Det finns ju tidningar som klarar av att parera det här tappet, annonstappet. Så i grunden så har ju dagstidningarna varit väldigt annonsberoende. Och det vi ser idag är ju kanske snarare att vi har en tidningsbransch som börjar röra sig mot att ha mer prenumerationsintäkter, både fysiska och digitala. Men det är klart att om man är beroende av annonsintäkterna så är Google och Facebook det stora hotet. Men kommer Stampen klara av att lösa det här? Eller kommer Polaris och Schibsted klara av att så här, gå in och fightas med Google och Facebook? Där tror jag svaret är nej. Jag tror att det är ett väldigt svårt race att vinna gentemot de här stora, enorma digitala aktörerna som dessutom är helt globala. Däremot så tror jag att det som man har till sin fördel, det är ju precis det här. Att man har det redaktionella. Man vet hur man gör bra redaktionellt innehåll, bra journalistik. Bra berättelser. Och det är ju någonting som Google och Facebook inte kan göra. Så det är väl snarare där som jag tror att man kanske har då konkurrensfördelen i det här nya medielandskapet. Det har kallats för en perfekt storm där ett antal utvecklingssteg med de smarta mobilernas revolution som den senaste fasen skapat en dramatisk utveckling vars konsekvenser ingen ännu kan överblicka fullt ut. Ska vi få en tidningsdöd som den som drabbat USA? Ytterst handlar det om att kunna upprätthålla demokratin i alla delar av landet. Nej, men alltså, det är också så att lokaltidningar är i regel väldigt ofta ska jag säga den första källan till nyheter som sen plockas upp av SVT och deras lokala stationer och Sveriges Radio. Ja, för det första skulle jag vilja säga att det krävs ju politiska beslut som underlättar för lokaltidningarna att kunna vara kvar på marknaden med just det förändrade digitala landskapet. Bland annat så krävs det sänkt digital moms. Det krävs ett fortsatt starkt mediestöd till lokaltidningar om man tycker att det är viktigt för demokratin. Och det tror jag man är överens om att man tycker. Momsen för tryckta papperstidningar i Sverige idag är 6%, medan momsen på digitala publikationer är 25%. Men från den 1 juli 2019 har EU:s finansministrar beslutat sänka även den digitala momsen till 6%. Och det kommer att underlätta för landets medier att genomföra digitaliseringen. Digital momsen är ett väldigt viktigt besked. Så nu har vi tagit fram och skickat ut en lagrådsremiss så. Och målet är att det här ska träda i kraft nu 1 juli. Och det kommer att bli en ekonomisk lättnad naturligtvis för många medieaktörer. Mediestödet ska stärkas, det är vi överens om i januariavtalet. Regeringen, Centerpartiet och Liberalerna. Och där har vi sagt att vi måste både nu när vi har infört det här mediestödet se hur blir konsekvenserna nu när det börjar fördelas praktiskt. Och där vet vi att ju fler tidningar som kommer in i det här systemet, desto mer riskerar det också att äta upp de delar av mediestödet som handlar om vita fläckar, som handlar om innovationsstöd. Det statliga pressstödet som skapades på 50-talet för att främja mångfalden inom tidningsvärlden bytte den 1 februari 2019 namn till mediestöd. I och med det omfattas även nätpublikationer. Mediestödet ska stärka lokal journalistik i områden med svag journalistisk bevakning, så kallade vita fläckar, men även främja mer långsiktiga satsningar.
Man inför även innovations- och utvecklingsstöd för att stimulera utvecklingen i det nya medielandskapet. Och här kommer vi att behöva ha en hög beredskap för att ta ytterligare initiativ också. Både att stärka mediestödet ekonomiskt, kanske ta ytterligare steg under mandatperioden, men också se om det är någonting i systemet vi behöver se över. Tillbaka till fronten. I Laholm vägrade några lokala entreprenörer att acceptera att ortens tidning inte ska finnas kvar. De köpte helt enkelt utgivningsbeviset av konkursförvaltaren. Vi var ju ett helt gäng som hade samlats redan innan Laholms tidning gick omkull och skulle hjälpa till att skaffa fler prenumeranter. Så det kom faktiskt som en... Vi visste att det gick dåligt, va? Men det kom som en överraskning att de stängde så plötsligt. För vi hade planerat en stor insats för att försöka höja prenumerationsantalet lördagen efter som tidningen lades ner. I mars 2019 såldes utgivningsbeviset vidare till gratistidningen Lokaltidningen, som kommer att driva den vidare med ett nummer i veckan. Det innebär att laholmarna kommer att fortsätta få ta del av lokala nyheter från Laholms tidning. Men även om laholmarna tillfälligt kan andas ut, så är frågan om lokaltidningarna kommer att överleva på lång sikt. Kanske 70-talisterna är de sista papperstidningsläsarna. Om de försvinner från landsbygden, de unga försvinner från landsbygden, så finns det bara gamla kvar. Och när de började ut, då finns det inte längre någon förutsättning att ha prenumeranter och annonsörer. Så att det är som två liksom makrotrender som kanske har ännu större påverkan på tidningens framtid än liksom själva medielandskapet. För medielandskapet har redan förändrats. Nu står vi inför de här två andra förändringarna med en åldrande befolkning och en landsbygd som kanske inte längre är lika lång som den en gång varit. Och det tror jag är en jätteutmaning för lokaltidningskoncernen.